Hur ska jag ta reda på linjens slutning om jag har en värdetabell för linjen och jag börjar med att skriva svar? Då blir det mycket enklare. Det är då välj ut två punkter ur värdetabellen. Använd sedan formeln då, eller sambandet. K är lika med, och så kör vi det här då. Y2 minus Y1. X2 minus X1. För att beräkna linjens lutning.